Jag brinner för matlagning, det är det bästa jag vet. Jag vaknar med tanken av att få laga mat och jag somnar väl med det också. Jag har som ett anteckningsblock i sängen om det är någonting man kommer på måste skrivas ner så man inte glömmer det. Nej, men jag brinner väldigt mycket för det svenska köket och vår husmanskost. Det kan ju se enkelt ut när det kommer på en tallrik liksom, men det är ganska tekniskt och håller på att glömmas bort känns det som. Ja, men jag är verkligen en perfektionist. Det ska vara vällagat, alltså det är jätteviktigt för mig att sätta den här perfekta såsen liksom. Det tar ju inte 3 timmar, vissa såser kan ju ta 3 dygn att göra liksom. Och det är viktigt att ge det tid och kärlek. Att få vinna årets kock skulle ju betyda väldigt mycket för mig. Det är ju Sveriges största mattävling. Jag tillhör de äldre så jag hoppas att lite av rutinen kan slå ut lite och att jag har tävlingserfarenhet. Nej, men slagord, alltså det finns ju bara att jag ska ta hem där. Få vinna årets kock, det är drömmen.